Först vill jag yrka bifall till Sjukvårdspartiets förslag till regionplan och budget. Ja, många ord om budget har det varit här idag. Vad som ska göras och vad som inte har gjort, vad som borde göras. Olika siffror har presenterats och en del procentsatser har vi pratat om. Med andra ord, vi har pratat om ekonomi. I vårt förslag till budget så pratar vi också om ekonomi. Men innan jag kommer dit så vill jag berätta att för 10 år sedan så var jag chef för polisverksamheten i Östra Värmland. Och jag hade en medarbetare som var politiskt engagerad. Och när han skulle på de här politiska mötena så skrev han en tjänstledighetsansökan. Han var väldigt aktiv så det blev väldigt många tjänstledighetsansökningar. Och efter ett tag så höll han på att fylla en hel perm med dessa. Så jag sa åt honom att det räcker med att jag ser i veckoplan att du är på de här politiska mötena. Jag litar på dig, så sluta skriv de här tjänstledighetsansökningarna. Men då sa han så här att nej, det måste jag göra, för det är så här att som politiker så tjänar jag mer pengar än vad jag gör som polis. Jaha, sa jag. Hur kan det gå ihop? Jo, men när jag är på ett politiskt möte så får jag ju ersättning för förlorad arbetsförtjänst, alltså min polislön. Och sen har jag ett arvode. Så därför tjänar jag bättre som politiker än som polis. Vi i Sjukvårdspartiet tycker att det är anmärkningsvärt att vi politiker inte tar tag och visar den goda viljan. Och som det står i vårt förslag att vi fryser förtroendevaldas arvoden vid 2024 nivåer. Vi har ju tidigare lämnat en motion när det gäller den här biten och det blev nedröstat bland annat med att det var för sent vi kom in med den. Nu är det juni månad och det här gäller ju 2025 års budget. Så att som sagt, vad vi i Sjukvårdspartiet tycker att vi politiker i regionfullmäktige skulle visa en goda vilja och vi skulle få en hel del pluspoäng som politiker om vi höll fast vid 2024 års nivåer så att säga. Så att, tack för ordet.